Hej och välkomna till första intrycket, och äntligen har det blivit dags, eller äntligen, för festen säsong 2 som vi väntat och som de vi har teasat om den här säsongen alltså. Som vi bävat. Ja, verkligen. Jag såg bara titeln på ett avsnitt som hette "Kan du hantera en gun?" Jag ville bara lägga ner allting direkt. Ja, titlarna är ju så jävla dumma, typ så här. Får polisen bilderna, är vi alla fucked? Som skrivit med i också. Ja. Det var för avancerat att skriva R. Idag ska vi se de första 5, för alla har inte kommit ut än. Mm. Och vi tänker att vi sparar de sista 5 då till ett annat avsnitt. Ja. Så det där blir 2 recensioner också. Precis, som vi gjorde det förra gången med festen säsong 1 också. Delade upp den i 2 delar. Ett år före festen. Shit. Jävlar, han fixar sin frisyr där alltså. Och tar pekfingret lite så. Jag har alltid så det är allt som krävs bara. Det jobbiga nu är att nu måste man tänka, vad var nu deras relationer innan säsong 1? Då var de lite en grej va, men sen är de inte det längre. Oh. Jag tänker att det får jag med. jag kommer behöva sätta mig och skriva den här skiten sen, så att jag måste börja med det där. Oh shit, en nytt intro nu. Feste 2? Feste 2, jag har missat feste 1, var är den någonstans? Så dumt skämt, men vi kommer att använda den. Japp. Men är det 2 månader efter festen nu? Ja, nu gör de det igen. De gör sina jävla tidshopp. Mm. Mina föräldrar är helt fakt. Så förvänta dig ingenting, okej? Okay? Hej, Asim. Förlåt, Louise. Jag sa ju att hon var helt fakt. Men vem har skor? Lite casual. Jag trodde jag skulle stanna där. Vem har skor? Ja, du är helt fakt. Vilken fakt familj alltså. Ja. Mm. Det är snyggare filmen. Ja. Eller, det ser snyggare ut i alla fall. Det är mer drönarbilder än vad det var tidigare. Så fort man lägger in drönarbilder i någonting, höjer produktionsvärdet automatiskt. Mm. Nej, men jag tycker bara att det är snygga färger generellt. Det håller med om faktiskt. För att förra säsongen såg väldigt sonkig ut. Alltså om man bara tänker hur typ så här, gradingen var, hur liksom färgschemat var. Bara det får du känna som lite som att det är en bättre serie än faktiskt är det. Så får man ju tänka på vad innehållet faktiskt är. Yeah. Aj, aj, aj. Vi har bara det sista kvar att lossa nu, jag och Mas. Sen är jag klar med allting. Så nej, jag har inte på någonting att sluta. Jo, det är klart att sned. Man förstår också. Vi har haft riktigt mycket span på oss nu senaste tiden. Speciellt efter festen. Han pratar om i verkligheten nu va? Mm. Ja, det är efter festen har de börjat misstänka mig för alla möjliga brott alltså. Vad har han råd med alla London resor man? Ja, fast du... Kolla inte ens priset där på ett hotell. Det är helt sjukt. Ja, då droppar de vidare. Ja. Kan inte du hjälpa mig? Bara denna gången. Jag har inget illa mot dig. Men jag verkligen bestämmer för att sluta med allt. Jag ska försöka fixa ett jobb. Nej fy fan. Det ska man inte göra. Jobb, det är ju för töntare visst. Ja. Snart säger att du vill ha en framtid. Fy fan. Fan är ni om? Ja. Trodde vi var ett team va? Team loser. De två är fan team loser. Alltså. Fast det går ju mycket bättre för de vis musikkarriär nu. Ja, ja faktiskt. Ja. Och jag måste säga, det smärtar mig att säga det. Hans låtar är mycket bättre producerade nu än vad de var innan. Det är inte så här Epidemic Sound låtar han tar och rappar. nej. Det är inte okay. De här boka ute. han har steppat upp lite faktiskt. Ja, yeah. Får jag ändå erkänna. Ja, men det är bra. Det är fortfarande de vi är, men jag menar. Men vadå, så du tänker att jag är gay eller? Ja. Men oh my god. Har vi 2 konfliktlinjer? Han kanske är gay, men han vill inte erkänna det. Och hennes föräldrar är helt fucked. De är helt fucked. Ja. Mycket grejer på gång. Nej, men antagligen så är det väl att hennes föräldrar är typ rassar. Ska du verkligen bli ihop med någon? Ja. Mm. Det kan vara. Det kändes direkt så när det gick in där. Hon ljög. Det kommer att bli en ny konflikt. Du ljög om att du duschade, men egentligen har inte duschat på 3 år. Hon börjar lukta som fan liksom. Ja. Nej, men jag lovar, jag duschar i morse. Jag duschar. Alltså det var bara montage, men nu dricker vi lite grann. Ja. Snabbspolat eller inte så här montageaktigt klippt. Nej. Men bara, chilla parken. Okej. På med summer day. Så behövs ett montage till, ja. För evigt. Den här låten kan nog få åt helvete alltså. Den här låten är piss. Jag spiller champagne på mina vita Nikes. Nej, då blir de ju smutsiga. Det var inte roligt. Men att det var champagne nog, det betyder att hon har mycket pengar. Det är faktiskt sant. Det är ju lite coolt.
inom rap, är det häftigt? Ja. Det här montaget säger ingenting. Nej. Det är bara... Ja, de är vänner och kul. Ja, det, vi såg det för säsongen. Vi fattade det. Halva det här avsnittet har bara varit att barn sitter i en park och har roligt och är kompisar. Precis. Och sen så är det fortsätter samma grej. Det hade räckt med ett sånt här montage. Om man ska ha ett. Precis. Och då kanske man kan ha med alltihopa i samma montage. Ja, då kunde haft när de satt i parken. Ja. Då kunde ha haft när de var där. Precis. Så visst, för det hände ingenting väsentligt där ändå. Nej. Avsnittet kanske blir lite kortare. Men det var bra. Det var bra för oss som tittar. Vet du vad klockan är? Hon har en hat i Göteborg, pappa. Det är... Vet du vad klockan är? Om ändå det var han som spelade. Du skulle gått ut med Basse för länge sedan. Ja. Del två nu då. Mm. Du är väl inte gay? Och när hans gun är borta. Är hans kök är fucked? Den här låten har jag också. Det är faktiskt lite så dock. Att det är kanske 50% av låtarna som jag tycker är fine. Mm. Men det är bara så jävla tacky val av musik. Nej, för mig liksom, hälften av låtarna tycker jag bara är skräp. Hälften är... Okej. Okay. Inte så offensivt. Nej, precis. Men om man inte hatar dem innan man ser detta, så gör man det efteråt. Vad står det i hennes tatuering? Det står festen säsong 2. Nu på SVT Play. Den där läraren där, var inte det han som var med i första säsongen också? Som var han som utpressade en av tjejerna på så här nakenbilder typ? Kan vara. Kommer du inte ihåg den storyline? Nej, jag har glömt den hela. Ja, jo. Jag tror det var det. Känner igen. Han har kvar jobbet nu. Ja, efter den grejen så borde han inte det med det. Hela fiskemöst. Har du tid? Nej. Nej, men jag inte ska ut och fiska röding nu. Tyvärr. Tar han också på sig en fiskehatt på. Ja. Ja, tyvärr. Jag behöver en mentor. I matte. Det är skitbra på matte. Nej, det är jag inte alls det. Jag kan bara periodiska systemet. Men jag kan det snabbt som fan. Ja. Under en minut kan jag säga det. Under 30 minuter kan jag det. Alltså. Under 30 minuter. Ja, oh, vänta, den här... Det är den från Smurfins. Alltså, detta är ju en låt från typ 90-talet. Ja. Som de bara gjort igen. Vad är originalet nu? Blue, what the fuck? Det är mycket bättre i förrätten. Detta är en sån... Det är en sån jättegenerisk version av samma låt ju. Ja. Oj. Ingen smurfröst alls. Jättebesviken. Asim och jag är tillsammans. Gud, förlåt. Det är okej, det är okej. Det är... Jag har inte kollat alltid. Åh, vem är det? Ja, vänta, vänta. Jag hörde att du var fram tillsammans. Jaha. Det är hon som är Nima. Det var ett väldigt konstigt sätt att introducera henne. Lite klumpigt där alltså. Du missar huvudet. Så han har någon grej. Han vill att jag ska skicka bilder på min panna. Precis. Jag vet inte. Han bara, nej. Höj kameran. Det är lite konstigt, men ja. Okej. Ja, bror. Vadå nu? Både fucked. Det är fucked. Det är fucked. Ja, nej. Det är fucked. Han bara, vänta. Oh, där har vi ju en grej. Vi måste ha en fucked counter innan. Ja. Fan, föräldrarna är fucked. Allting med hans lägenhet är fucked. Det är fucked. Precis. Nej, helt... Så många fucked är det. Ja. Du borde kalla den för fakta-granskaren. Fakta-granskaren. Ja, har vi en ordvits också. Ja. Det är väl att pengarna blir stulna. Så nu måste de fixa cash snabbt. För jag vet, vi går till arbetsförmedlingen och tar ett jobb. Nej. Vilken plan av allting. Och sen så bara betalar de tillbaka det. Ja. Så var det helt lugnt. Okej, okay. Det är okej okay om du väntar en månad. Alltså, det är... Kan inte ha det på avbetalning. Ja. Hej, jag heter Emilio. Ja, okej. Okay. Han och han där kommer bli ihop. Men han kommer vara kär i läraren. Så, nu vet vi det. Du listade ut det direkt. Ja. Men jag, nu när du säger det, ja, det är antagligen det som kommer att hända. Eller är det där, oh som det är? Ja, det är där. Okej, okay, yeah. Okay, det här är alltså dagdrömmar i så fall. Ja. Nej, det är så här. Det kan vara. Det här vänder sig om alla barn. Var det inte så i din klass att så fort du tittar in i hans ögon så bara... Jag tror fan jag är det. Alltså, det hade förklarat allting. Vad hade förklarat vad? Att han är bög. Jaha, okej. Han har förklarat allt. Så jag har ju förlorat varenda gång jag gör det här bögtestet. Åh, oh, nej. Oh, nej.
Det måste vara det. Det måste vara det. Jag kommer att tänka på dig varje gång jag langar knark till mindreåriga. Det här är för Safiras skull. Nej, så vi kan köpa ett hus i framtiden sen så hon kan flytta ifrån sin fucked familj. Kan du hantera en gun? Legitim fråga alltså. Ja. Vad syftet med det? Det var ju bara för att visa att hon tränar. Ja, ah, okej. Okay. Det var det vi skulle det säga. Det var ungefär det. Ja, och det var det som det var därför det var med. Ja, okej. Okay. Hon springer ju ibland. Du förstår väl att de har planterat det, för det kommer komma sen. De behöver springa snabbt. Och då förstår man ju, hon kan springa snabbt för hon har tränat mycket ju. Plantera sånt. Det är Chekhovs ben. Visar man en joggingrunda. Visar man någon som är på en joggingrunda. Ja. För vad det använda sen också. Mm-hmm. Feste 2. Ja. Det är någon dansk serie, den här Feste 2. Feste 2. Jag snackar gärna lite med dig efter lektionen. Nu kommer de följa upp på den här grejen med läraren. Alltså. Det var det jag sa, att det var den läraren var som det här utpressade henne på, på nakenbilder. Du, jag har inte fått så många nakenbilder på sistone. Ja. Jag hade en prenumeration, men jag har inte sagt det något. Sen andra dag. Ja, men jag var och tränade och sen så tappade jag bort tiden. Okej, då fanns det faktiskt en poäng med det. Mm. Måste ändå säga att... Över förväntan. Ja, precis. Vad har tänkt? Så fett sjukt att han är på dig för du är 10 minuter sen en gång. Ja, för att du är 10 minuter sen en gång varje dag. Alltså, fattar inte. Fast om hon bara är 10 minuter sen, det kanske inte är det att hon söker undvika det kunde. Nej. Det har de inte tänkt ändå. Nej, det har de inte. Det var inte men det hade ju varit... Det hade mycket. Alltså, det hade mycket mer sens. Ja. Men fan är detta nu? Du bara introducerar en massa nya karaktärer nu. Ja. Lena, fysikläraren, sa att jag kanske kunde vara din mentor. Vill du eller? Ja. Jag kan ta din snap. Snapchat, det var länge sedan man använde det alltså. Jag använde inte en gång av misstag. Oh. Jag skaffade när min mobil var ny. Ja. Så jag fattade att det funkade. Så tog jag en bild så löste det upp någonstans. Och sen så bara, okej. Okay. Det var också så här, morfar moment. Vad fan gör jag? Det är någon bild, ja. Okej. Okay. Sen bara, jag vill bara använda den. Det här ser riktigt jävla bra ut nu, Tony. Det där var ett krav för att han skulle vara med. Man måste säga att vi har tränat bra, jag blir stark. Då ska vi sticka till Emporia och ge barn lite skor. Kolla, du mackar vi höja. Vi har varit i Öja. Vi har varit i Öja. Vi har varit i Öja. Vi har varit i Herrestad. Skolan vill att ni inte ska se det här med mentorskapet som en belastning utan som en möjlighet. Tanken är inte att det ska inkräkta på er fritid. Nej, men det kommer nog att göra. Precis. Oavsett hur ni försöker så kommer det förstöra hela ert liv. Och som du säger här då så är medelvärdet det är summan av alla. Delat med hur många det är i gruppen. Det är hans sådana dirty talk. Summan är det delade värdet. Verkar funka ju. Hon hör inte ett ord. Nej, hon hör bara den breda skånskan. Radon har nummer 87 i periodiska systemet. Berätta mer! Alltså, jag kommer ihåg varför de inte är ihop. Det är nog skit. Ja. Jag tänker det också. Precis, det är nog skit. Jag minns inte vad det. Hur länge tills du får bada? Doktorn sa någon morgon. Det kommer askallt i vattnet då. Nästa sommar så får vi bada varje dag. Jaaa. Det tror vi tillsammans nästa sommar. Vad gulligt. Fint Barsebäck där i fjärnorna. Sjuk twist bara. Hade det hänt? Sjuk. De var helt slut på idéer. Då spränger de med Barsebäck. Så då, varsågod. Tack. Nadine. Ja, vänta. Det är hennes mamma, tror jag. Är det inte att hennes mamma är... Nadine! På festen! Kan man få... Kan man... Oh my god! Fan, klipp inte bort det från avsnittet. Det var liksom bara ett fan som kom fram. En mamma, 45 år gammal. Jag älskar festen. Fan. Vad heter den? Hon heter Desiree. Jag heter Desiree. På riktigt? Ja, vi får ju byta namn på hunden nu. Det kan ju fan inte äta samma som dig alltså. Precis. Ja, det här tog jättelång tid, ja. Nu blir han avundsjuk på hunden.
Hon klappar alla möjliga. När jag gör vack och tass så blir hon inte glad. Det hade jag fan velat säga. Vad är nu det här för montag? Var de tvungna? Det är två jätteviktiga karaktärer, ser du inte det? Detta var Don V och Eddie när de var små. Alltså, det skulle kunna vara. Fast nej, det kan det inte vara. Nej. Kom nu, vi måste dra. Men vi måste hitta bollen. Jag har Sim fått över den. Ja, men det är det. Det är, nej, men lägg av. Det där ska föreställa Don V. Han var liten. Nu är det ett helt flashback-avsnitt när han var 7. Precis. 14 år tidigare. Alltså, vad hade den här scenen för syften egentligen? Jag vet inte. Det är bara att de var kompisar länge. Det är som att hon tränar ju mycket. De tänker kanske karaktär. Att det är så här karaktärsutveckling. Ja. Att det är så det funkar, men nej. Men det är det inte. Ska vi ha gäster? Vi har en jazz figurin. Kar på Ida Kärna. Vad, är det sant? Mm, ja. Ja, hon hade faktiskt problem med första säsongen med att få ett jobb och nu har hon fått det. Titta vilket lyckligt slut. Fick jobb som chili con carne kock. Ja. Fast nej. Nej. Det är en sån som man måste... Du var en kvarn, din idiot. Ja. Alltså. Det kom inte ut någonting av den. Nej. Oj. Nej, det är som en 15 i mitt liv. Mamma är otrogen med min pappa. Varför ska man ha en sån karta då? Du kan se vad jag är, jag kan se vad du är. Okej, det är en flashback till säsong 1. Fast när det hände inte. Man fick inte se det i säsong 1. Nej, det här la de till nu för att göra det här möjligt. Mm. Snyggt. Ja. Snyggt gjort. Alltså, det är fan stor innovation på det mesta. Pallar bort att ställa mig upp med det. Så. Jag längtar tills jag är så gammal som du. Så gammal är jag inte. Jag är inte gammal och fan snackar. Jag är 17. Om hon hade sagt det. Jävlar alltså. Det hade varit fucked. Det hade varit fucked. Jag gick precis ut 9. Åh nej. Det är någon som har bilden. Och vet du vad, Basse? Om den kommer ut är de ju alla fucked. Jag försökte kolla upp numret. Det är kontantkort. Vad vill de ha? Jag vet inte. De vill att du ska radera din kanal på YouTube. Då. Det är du som är skurken. Får polisen de bilderna så vi alla fucked. Kolla, han byter ihop där va? Mm. Jag tror att han behöver nu sticka till tandläkare för det där. Alltså, så var inte frist ut. Det är inte bra ut alltså. Och ska det då vara att det kan vara någon från festen som ska pressa ut de V på pengar? Du, nu är det sista för idag du. Det är 5. Tjoho! Men är det nekta? Det är skitsamma. Vadå skitsamma? Det är faktiskt ganska bra vet. Eller han kanske menar den här filten som har runt. Är det äkta? Är det äkta frotté? Oh shit. Exklusivt. Det är många grejer som inte har varit än. Typ så här att de har rånat någon grej och att det kommer ju de nu. Har puttats och sånt. Ja, det har inte hänt mycket alls än så länge alltså. Nej. Det är bara bilder på alltihopa. Rätt kast sådär. Jo, och det är typ nu som den faktiska konflikten har introducerats. Mm. Och det har liksom tagit 5 avsnitt. Bra flow i den här serien alltså. Vill du något speciellt? Ja, pappa ska nu ta och skilja oss. Ja, vi har kommit fram till att vi är helt fucked. Vi är helt fucked alltså. Det kommer inte funka. Jag är fucked på mitt sätt och han är fucked på sitt sätt. Det med han Asim. Pappa och jag tycker inte att den som bara är att du träffar honom. Du vet, det är typ rasism. Rasism? Det förstår du väl att det inte handlar om. Var ni någonsin oroliga för mig när jag var tillsammans med Hampus förra året? Det var ju skillnad, förstår du väl? Du är äldre nu, och Hampus var ju... Av gott ariskt blod. Oj. Jag är inte rasist, men... Precis. Hon typ så här kavlar upp armen så har hon sån binder. Ja, ah, nej, det var... Rasism, vad snackar du om? Jag ska inte gå på det där hitlerjugendläget. Det är så fel. Precis. Du tyckte det var så kul förra året. Den här har de requestat själva. Om det är en sak vi ska så är det en bild där vi går mot kameran. Någon sån här dålig 50 cent kopia i bakgrunden. Kom igen. Go shorty, it's your birthday. Det är typ den låten fast bara... Epidemic sound. Precis. Ja, nu är det dags för rån. Genidrag här va. Visa de här. Och de gör sig redan för sin utekväll. Och så gör de sig redan för sin utekväll. Okej, så tycker du guld? Eller pärlor? Guld. Kan du höja kameran lite som en bar så i din panna? Den funkar.
Inte så många kameror, tar fortfarande cash. Killen som jobbar där kommer vara lätt att skrämma. Vi har provat förr, va? Vi går in och bara så här, buh! Och man hoppar till varje gång. Det var bara vanligt vatten när man hällde upp i den och bara, nej, fan vad äckligt det var. Jag klarar inte av så mycket kolsyra alltså. Nu kommer något hända, va? Trots att vi kan ju inte vara ihop på grund av anledningar. Ja, han var ju tillsammans med någon annan nu. Jag glömmer hela tiden vad hon heter. Det är Nima. Ja, Nima. Du vet, jag har ju faktiskt bevis nu på att mitt minne är skitdåligt, va? Så det är okej för mig. Alltså. Bara visa upp intyg. Jag har dåligt minne, okej? Okay? Ja. Ja, det är en sån lapp som vi visar upp i skolan varje dag, va? Ja. Jag är skitdålig i skolan, så du vet. Ah, okej. Okay. Ja, vi ska räkna med det. Ja. Det blir också lite dumt. För att nu ska man ju tänka typ så här, shit, nej, gör inte detta för du är redan tillsammans med hon andra. Mm. Men man bryr sig inte ett skit om hon och andra tjejen för man känner knappt till henne. Så det här, jag vill hellre att det här ska hända än att han är tillsammans med det, fattar du? Ja. Det känns inte som att någonting egentligen är på spel riktigt. Man är ju Team Desi liksom. Man, ja, alltså jag är Team Desi lätt. Ja. Jag ska fan tatuera in det, Team Desi. Safira! Ja. Skada honom! Vet inte att han är polare med Dom V? Oh, va? Oh shit, no. Det här är ingen aning. Ja, shit. Ta hand om dina oppa i fortsättningen. Jag ska anmäla dig, din fucking idiot! Du har ju bevis nu, de filmar ju det. Ja. Det var ju det att filma. Hade det varit 15 i mitt liv hade det varit kommentarerna. Men du har ju bevis ju. Vad var det som hände? Inget nytt. Det kunde sammanfatta hela säsongen. Vad var det som hände i den här säsongen? Nej, inget nytt. Ja, no. Sälj den. Betala av dem vad är lån. Precis. Kommer hon dö i den här säsongen eller vad fan är grejen med den här, att de droppar den här grejen? Eller kommer Asim... Fast han blir skjuten sist, det kan inte vara han igen. Vänta lite då. Då är det tråkigt. Han har inte på sin lucky t-shirt nu. Oh my god, han kommer dö. Han kommer dö. Så, gå och råna. Men ska det inte ens hända idag? Vi vill ju se. Nej, det kommer inte hända. Ja, men vad fan. Jävla tease. Ja, det var värre tease än man för dig. Du är den vackraste här ikväll. Alltså, alla är rätt så fula, va? Men du är den vackraste här ikväll. Ja, det är ingen hög ribba ikväll. Men du toppar. Ja. Tony! Låt mig gissa. Hon var också den vackraste där ikväll. Och var den näst vackraste. Så att du vann ju ändå, va? Nej, precis. Vad fan var den flashbacken bra för? Han fick ett samtal där. Som tagit bilderna kanske. Nej, pappan slår honom också. Men det fick man inte se. Nej, de hade inte budget till det, va? Betala skadestånd och sånt. Kille på inspark. Starkt jobbat, Malte. Det var riktigt bra, tyckte jag. Den här var då halva andra säsongen av festen. Det hände inte mycket. Nej, fan vad händelselöst det där var. Ja. Jag tänkte nästan redan att det inte skulle gå att göra så mycket med den här storyn. Mm. Och de har verkligen bevisat att det gick inte att göra så mycket mer med den här storyn. Nej. Jag tror det hade säkert funnits något sätt. Mm. Men det här, det är inte it alltså. Det Men de tar inte ut svängarna mycket alls. Nej, nej. Och det är inte ens en fest. Nej, precis. Det är ingen fest med. Var är festen två? Ja. Alltså? Var är den? Vi vill ju ha den sköna viben som var i ettan. Va? Vem vet, andra halvan kanske är skitbra. Jag tänker hålla hoppet uppe. Vi ses då i nästa video. Hej då. Hej. I höst kommer vi förhoppningsvis åka ut på en ny Felix Recenserar-turné. Och biljetter till den går att köpa på montefiantobiljetter.se. Den här gången kommer vi recensera tittarnas egna filmer. Och städerna vi ska till är Växjö, Jönköping, Norrköping, Örebro, Västerås, Stockholm, Uppsala, Malmö, Borlänge, Östersund, Luleå, Umeå, Karlstad, Helsingborg och Göteborg. Med tanke på coronaviruset finns det en risk att vi får skjuta fram turnén, så därför kommer vi fixa reservdatum för alla visningarna till nästa år. Om det händer så kommer ens biljett automatiskt gälla det nya datumet, och kan man inte komma det nya datumet får man pengarna tillbaka. Så köp en biljett på montefiantonbiljetter.se så ses vi på turnén. Vänta. Skulle du föreställa att de låg i trappuppgången? Jävlar vad avskydd ifall någon råkar gå förbi. Ignorera mig. Jag ska bara gå ner och slänga det organiska. Medan ni trycker era organiska mot varandra så att säga.